jag kommer från i USA. Vi har ett stort land. Vi har 50 stater i USA. Vår flagga har 50 stjärnor som representerar varje stad. And vi har 13 ronder som representerar 13 British colonies. So, amerikansk mat. Vi har ett många skiftande land med många kulturer. Traditionell amerikansk mat är kalkun, potatis, soup potatis. Vi också har kinesiska mat, thai mat, italienska mat och mexikanska mat eftersom vi har många kulturer i USA. Och självklart vi har McDonald's. Eftersom vi har många olika kulturer i USA, vi firar en massa saker. Vi har ett talsatt i USA, go big or go home. Så firar vi stort. Vi har jul, 4 juli. Vi har Halloween, which is down. St. Patrick's Day, Thanksgiving, och Cinco de Mayo, Easter och New Year. Det är roligt att fira andra länder traditioner. Så vi har många sportherrar i USA. Många barn älskar att leka spela fotboll. Det är den mest populära sporten när det gäller fotboll. Den största sportherrar är baseball, basket, ishockey och American football. De gör den mest pengar, baseball, ishockey och basket. Och vi har alla fyra årstider, vår, höst, vinter och sommar. Under våren har vi många trumbor. Tornado. Vita luften träffar den varma luften. Våra vinter är mycket kallt. -15, kanske. Våra sommar är varmt, plus 30-35. Jag älskar Illinois eftersom vi har den extrema vädret för alla årstider. Hur lång är din sommar? 3 månader. 3-4. Och vinter, hur lång är vinter? Vinter 3 månader. Så inte Sverige. Sverige. Alla årstider är 3-4 månader. Du hade en fråga, Jenny. Ja, jag vill fråga om, jag är lite konfusion. Jag vill fråga om, finns det orkan. Jag vill veta mer om det. Hurricanes. Hurricanes, ja. Yeah. Och hur ofta det kan vara och är det mycket farligt, dangerous farligt? Ja, jag vet inte, men i min stad, vi... No, i din stad, finns det? Ja, i min stad, vi hade inte orkan. Så, ja, det är bra.